Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. I sat awake and watched the dawn turn bright. I wonder where you slept last night. I thought we made our wrongs turn right. Let's try to have a talk without a fight. Was I naive to believe we could learn from mistakes, turn hurt into faith? Cause I can see, yeah, I was blind, but in hindsight I realized that you're the reason why, you're the reason why I built my own so high. You're breaking me down with every brick, but who will pick up the pieces when it all falls down? When it all falls down, when it all falls down, hey. Who will pick up the pieces when it all falls down? No red light can stop me, and I'm not looking in the rearview. It's just me and the highway. I'm no longer near you, cause how could I be so naive to believe we could learn from mistakes, turn hurt into faith? I guess I can see, yeah, I was blind, but in hindsight I realized that you're the reason why, you're the reason why I built my own so high. You're breaking me down with every brick, but who will pick up the pieces when it all falls down? When it all falls down, when it all falls down, hey. Who will pick up the pieces when it all falls down? When it all falls down, when it all falls down, who will pick up the pieces when it all falls down? Yeah, yeah, yeah. I sat awake and watched the dawn turn bright. Cause now I know where you slept last night. Du har varit här hos oss tidigare, fast i vår Linköpingsstudio. Precis. Och sen dess har det hänt väldigt mycket. Du har typ relanserats, ja, som artist. Det kan man helt klart säga. Vad innebär det? Ja, liksom musikindustrin är ju liksom en industri mer än att man bara ska skriva låtar och sånt där. Så att för mig har det inneburit att jag har hittat mitt nya sound. Gått från ett skivbolag till ett annat. Så det blir en ny lansering då, liksom. Nytt sound. Och, men du valde inte att byta namn så? Utan nej, det skulle du ha kvar? Det håller jag kvar, för att det är liksom, det är inte en helt annan värld. Utan det är liksom bara lite mognare låtar, lite mer soul-influerad pop liksom. Och så känner jag, men det här kör vi på nu. Var det pressigt och typ så här, okej, nu ska jag hitta det som är jag? Nej, det är kul tycker jag att experimentera i studion och liksom testa alla möjliga grejer. För att innan, i början av min karriär, så rappade jag liksom, och sen så testade jag då sjunga rak pop liksom. Och sen så nu så har jag testat med olika genreblandningar med poppen liksom. Och sen så kom vi fram med att det som känns mest mig och liksom är ju lite blues souligt. Det var så jag var skolad i gitarr, och så att det liksom, det bara blev naturligt tycker jag.